bra fotboll eller? Jag vet inte, jag tror han var skadad nu det här. Skjut igenom. Det är halva grejen. Kommer solen nu blir det bra på film. Som är ingenting. Oh, jag bara klippar han honom. Det är halvfult. Ja, hur långt det går för alla. 3. Vad gör du? Tack, bro. Ha? Nej, jag startar ju. Ser du väl? Bra fråga ändå. Vad ska vi komma ner här? Ska du komma här i kameran? Jag tror inte. Jo, han kommer så. Jag vet inte fan, jag ska komma ner. Vänta lite, den är inte slut här. Hey, you're good.
Det är slut nu, hur långt så? Hur många minuter är kvar? Två batteriet. Sex. Det är slut. Kan jag filma till 46 minuter eller vad med någon? Kanske börjar det innan. Det är så sjukt segt. Men jag tror typ inte det eftersom att de vände upp nu och de skulle vända upp 10 minuter innan. Va? De skulle värma upp 10 minuter innan halvlek och det stämde på klockan här. Oh!